Anders Hellström heter jag och representerar Gnosjö Trafik. Vi jobbar med lokaltransporter. Vi är 75 anställda ungefär. Vi jobbar med lager och tredjepartslogistik. Vi har mycket kunder här i denna mässlokalerna. Det är ju våra region som vi verkar i. Vi har mycket att göra och transporterna kommer alltid till att behövas. Vi tror på en ljus framtid. Kan du gå in på vår hemsida www.gnosjotrafik.se?